Jag kan ju notera att jag ska prata om ett ämne här som bara 7% av er tyckte var en av de svåra nötterna att knäcka i det här. Det vill säga säkerhet och tillit i en identitetsfederation. Vi ser om man kan få den här. Den lirar inte då, nej. Då gör vi så istället. Och de 3% som tar reda på vad en identitetsfederation är genom att titta på Wikipedia, de kommer se det här. Där man pratar om vad är egentligen en federerad identitet. Och att det är en användaridentitet som man går att använda över organisationsgränserna där man på något sätt har kommit överens om hur den här ska hanteras och vad den faktiskt innebär. Och en identitetsfederation då kan man väl säga att den byggs upp av 3 stycken såna här grundstenar om man nu ska försöka koka ner det här ordentligt. Dels är det ett typ av regelverk där man kommer överens om vilka skyldigheter, ansvar och rättigheter som respektive part har i den här federationen. Det är den här andra punkten som vi nu då ska prata om som är den elektroniska identitetens säkerhetsegenskaper. Vad är den, hur mycket kan man lita på den och så vidare. Och sen har man det sista, de här tekniska specifikationerna, sådant man alltid löser, höll jag på att säga, som var ett väldigt litet problem i Mentometer-undersökningen här. Det här är det som vi ska koncentrera oss på i det första blocket idag. Hur definierar man den elektroniska identitetens säkerhetsegenskaper? Hur kan man på något sätt harmonisera det här och hur kan man också kontrollera efterlevnad? I det allmänna fallet så är det ju så här att en e-tjänst begär identifiering av någon leverantör av en ID-tjänst i en sån här federation. Och baserat på den här identiteten då som man får av ID-tjänsten kan man då ta beslut om man låter den här användaren göra den här transaktionen eller släppa in, ta del av den här informationen eller vad det nu är man gör. Det är helt enkelt så att e-tjänsten är den som på något sätt sitter i förarsätet här som bestämmer sig för vilken säkerhetsnivå man måste ha för att kunna använda den här e-tjänsten. Så en grundtanke här är på något sätt att e-tjänsten själv är den som måste avgöra sitt egna skyddsbehov. Och så som det fungerar ofta i en federerad värld är att man på något sätt begär identifiering enligt den här valda skyddsnivån som vi ska prata lite senare. Man tillämpar vanligen ytterligare kontroller om det här är rimligt eller inte. Och gör sedan liksom en behörighetskontroll. Man beslutar sig för om den här användaren får genomföra transaktioner eller inte. Och amerikanerna de var först på månen och de var först med det här också. Och redan 2003 så gav man ut en skrift som heter M0404. De dyker upp i de här sammanhangen mest hela tiden. Det är en vägledning för alla federala myndigheters e-tjänster som alla myndigheter då ska ha infört sedan 2006. Vad den egentligen innebär det är en sorts en vägledning, en mall för att riskbedöma varje e-tjänst och klassificera den enligt ett system som kallas för level of assurance. Och det då definieras 4 olika nivåer. Så alla amerikanska e-tjänster, vare sig de riktar sig till medborgare eller inåt till anställda eller medarbetare och så vidare, ska då klassificeras enligt den här modellen. De här tillitsnivåerna, om man läser det här dokumentet, definieras väldigt, väldigt löst. Man har ingen eller liten tilltro till identiteten upp till mycket hög tilltro. Och det är precis så här noggrant man beskriver det egentligen. Och då kan man fråga sig, varför finns det flera nivåer? Varför använder man inte bara mycket hög tilltro i alla sammanhang? Och det har ju att göra med användbarhetsskäl. Det går inte att identifiera alla invånare i ett land kanske enligt den högsta nivån. Det kanske inte är effektivt, det är kostnadseffektivt. Eller av andra anledningar att det helt enkelt påför en massa administration. Väldigt kort innefattar den här skriften en process i 5 steg som alla ska följa. Man ska göra en riskanalys, man tittar på sin tjänst, vad är det den innehåller för information, vad händer om den här informationen på något sätt blir röjd eller om man genom en felaktig identifiering då ger åtkomst till fel person. Och det finns en väldigt tydlig mall för hur man då ska översätta den här typen av risk till en given LOA, level of assurance. På svenska försöker vi kalla det här tillitsnivå.
Sedan ska man då välja, när man har det här klart för sig, ska man välja lämplig teknisk lösning. Och där kommer en annan skrift in från amerikanska NIST som heter Special Publication 800-63. Och sedan finns det då uppföljning på detta. 863 är en ytterligare, liksom säga, en, ett radarpar, de här två tillsammans. Där i definieras de här säkerhetsegenskaperna som kan vara väldigt intressanta att titta på. Och de här kraven som står här, de gäller i första hand för utfärdare. Det är där det, liksom den kritiska punkten är. Och det innefattar allting från organisatoriska och administrativa krav till hur en e-legitimation ska ges ut och hur den ska utformas, vilka rent tekniska säkerhetsegenskaper som ska finnas i det. Det kom en alldeles ny version här i slutet av förra året, i december. Man kan konstatera att den har fördubblat sig i omfattning. Den pratar mycket mer om tolkningar och den är betydligt mer detaljerad än dess föregångare. Försöker vi beskriva det här lite grovt. De två vänstra kolumnerna är hämtade från den här M0404. Det vill säga skalan 1-4 och exempel på det här är alltså exempel som anges i den här skriften. Vad man lämpligen kan använda den här för. Och de tre andra kolumnerna är då från det här NIST-dokumentet. Det står naturligtvis på en helt annan detaljnivå här på de tre sista kolumnerna när man läser detta. Men bara för att få någon sorts hum om vad det innebär. Man kan säga att LOA 1 är egentligen minimala krav, en självhävdelse. Man pratar om att det kanske är en uppgiven e-postadress. Man kan fästa någon typ av trovärdighet till att det är samma person som kommer tillbaka som var här förra gången. Men vi vet egentligen inte vem det här är. På LOA 2 så har man ändå någon typ av koppling till en fysisk person. Jag brukar jämföra själva utfärdandet av en sån identitet med så som man gör med kreditkort idag. Man kan göra det över att genom bara att skicka ett kreditkort och man skickar kanske en PIN-kod eller liknande, en aktiveringskod, en annan väg vid ett annat tillfälle eller liknande. LOA 3 är någonting som vi skulle kunna jämföra med hur man ger ut en fotolegitimation i det här landet idag. Och på LOA 4 så finns det en förstärkt variant av detta. När vi pratar om utgivning och hantering av e-legitimationer så kan man hitta ett par områden när man ser att risk uppstår. Och det här SP800-663 behandlar den här nivån. Det vill säga från det att man ska identifiera den här medborgaren till att man ska tillverka en e-legitimation, lämna ut den till medborgaren. Hur en e-legitimationshandling ska utformas. Och hur den sedan rent tekniskt fungerar för att identifiera den här medborgaren. Men man pekar också på en systerskrift som heter 800-653 istället. Som då behandlar utfärdansprocesser. Här kan man tänka att alltså det här är egentligen som man ska ha ett ledningssystem. Man ska göra regelbunden riskanalys. Man ska följa upp. Man ska ha ekonomisk stabilitet. Och man ska kunna ta finansiellt ansvar för vissa saker. Så att, finns de här mjuka bitarna också, det är inte bara tekniskt. Den sista rutan finns naturligtvis ingenting, för det är som regel väldigt svårt att styra. Det finns ingen standard för hur användaren ska kunna använda det här. Och man kan ju konstatera att de flesta incidenter som inträffar ju genom att man lurar användare idag på internet till att göra vad som helst. Det spelar ingen roll vad man har för hur man har gett ut den här e-legitimationen eller vilken utformning den har. Man kan alltid fortfarande lura användaren till att göra saker som inte var avsett. Vidare i omvärldsutblicken här så finns det ett antal olika andra såna här säkerhetsstandarder. Vi har Kantara Identity Assurance Framework som Leif ska prata om. Stork-projektet gjorde sin egna tolkning av detta som de kallar för QAA. Och Viggo ska prata om arbetet inom ISO. Alla de här bygger på de här grundbultarna från M0404 och 800-63. Med så att säga, olika tolkningar de är satta i sina sammanhang på olika sätt. En del är mer detaljerade på en del områden, en del är mer generaliserande. Så det ska vi få höra lite grann. Så
alldeles kort då, en sammanfattning. Ett tillitsramverk, så som vi behandlar det uttrycket här just nu, det kan man betrakta som det kittet som på något sätt fogar samman den här federationens parter genom att definiera den här elektroniska identiteternas olika säkerhetsegenskaper. Vilket då i väldigt hög grad också påverkar de skyldigheter och det ansvar som de olika parterna har. Och det påverkar de tekniska lösningarna. Så det är en väldigt central del av en identitetsfederation. Och på slutet här ska vi prata lite grann om hur olika federationer kan sluta sig samman. Och interfederationsteknik. Då är det relativt viktigt att de här sakerna kan harmoniseras på, så att inte alla uppfinner hjulet om och om igen. Och det är lite det vi ska prata om i första blocket idag. Det var. Ja, bra. Hopps. Nu ska jag säga, drabbas en olycka. Där. Stanna kvar Fredrik, vi har tid för lite frågor. Vi har mikrofoner som vi kan ta publikfrågor med. Vi spelar in, så därför är det bra att vi får ljudet inspelat. Medan mikrofonerna gör sig redo så kan jag ställa en fråga till Fredrik. Jag förstod det som så att det du sa här, du vill peka mycket på NIST som egentligen urstammen till alla dessa olika tillitsramverk som har vuxit upp. Kantara och ISO 2015 och så vidare. Så att du vill peka på att det här är någon slags bas. Ja, man kan väl säga att DNA som de här andra utgår från har väldigt stora likheter med detta. Alla så att säga, välkända försök till federationsteknik eller till federationer har baserats på det här tänket i något sätt. Då. Mm. Vilket gör att det är väldigt intressant att följa den här standardiseringen för till exempel ISO-ramverket. Man kan tänka sig att ha kanske lite större fotfäste här i Europa än vad de amerikanska skrifterna har. Mm. Så att det, ja. Och hur känt är den här NIST och den här nya NIST som hade kommit i december, sa du det, vilket jag inte känner till? Ja, precis. Jag tror att eftersom det här är på något sätt någon sorts normgivande grunddokument, så de som sysslar med det här har ju alla läst detta och följer den här utvecklingen. Och, amerikanerna är relativt långt framme på att styra den här typen av saker. Sen är de väldigt mycket efter på det att de faktiskt inte har, eller de har stora svårigheter att identifiera medborgare och liknande. Man kan också konstatera att det finns väldigt stora kulturella skillnader inom de här områdena. På andra sidan Atlanten så är man kanske mer van vid att faktiskt behöva ta in en oberoende revisor som kontrollerar efterlevnad och liknande. Medan man här hos oss kanske är mer van att lita på sina samarbetspartner och liknande. Så att, det är klart att de här dokumenten är ju gjorda för att det på något sätt ska gå att revidera mot och man ska kunna, det ska finnas en marknad för revisorer som ska liksom fungera och liknande. Och i USA finns det en sån etablerad marknad med revisorer och så vidare? Något du känner till? Jag tror jag lämnar det till Leif och pratar lite om det. En annan sak jag bara märker till, du sa att utgångspunkten för val av tillitsnivå, det är faktiskt säkerhetsbehovet. Ja. Alltså inte där man börjar, tyckte jag. Ja, exakt. Alltså, som regel är det så här att det alltid är en avvägning mellan säkerhet och kostnader och liknande. Det finns naturligtvis fler parametrar att ta med, men det viktiga är naturligtvis att man avgör sin egna tjänstskyddsbehov innan man då på något sätt väljer vilken nivå man har. Det finns ju många bra exempel på detta även i så här svensk e-förvaltning. Till exempel vid självdeklarationer. Har man en betydligt enklare metod för att bara godkänna, man kan skicka ett sms och liknande. Man kan göra enklare avdrag med en förtryckt kod. Och ska man göra hela sin deklaration så får man en e-legitimation. Och det är precis det här tänket egentligen. Att man ser lite grann, vad blir den uppkomna skadan om det skulle gå fel på den här nivån? Och vad blir det där och där? Och så väljer man rätt skyddsnivå utifrån det. Då. Och hur mäter man skadan? Tillitsnivå 3 till exempel, är det pengar? Är det... Ja, det kan vara pengar och det kan vara ryktesskada, skada varumärke. Det kan vara
risk för personskador kommer väldigt högt upp på skalan. Om det börjar inträffa, då är det liksom de här LOA 4 som gäller. Det finns ett antal olika kategorier. Jag tror att de är 6-7 olika kategorier som står väldigt snyggt och enkelt uppradade i det här M0404. Så att är man intresserad av hur man på något sätt ska kunna liksom bedöma en tjänst lämplighet för de olika nivåerna, så tror jag det är motsvarande 2 sidor text man behöver läsa. Har vi någon fråga till Fredrik om NIST och denna tillitsnivå, tillitens urmoder som du kallar för? Annars ska vi ha en liten diskussion efter alla presentationer, så att då tackar vi Fredrik så länge. Du kommer tillbaka till panelen här sen.